tillbaka i 2017 och 500 år sedan, 1517, som pratas mycket nu om att nu är det 500 år av reformation. Det vill säga reformationen, det var att Martin Luther åtminstone författade 95 teser och eventuellt satte upp dem på minst en kyrkport, kanske på fler, vem vet. Men vad är då fyra i teserna? Ja, teserna är i och för sig inte särskilt radikala. För det kan man ju undra när man läser dem. Det finns en del sprängstoff i dem, men egentligen gör Luther inget annat än det. Han var skyldig att göra som präst. Han var ju prästvig. Och han märker att hans församlingsbord har illa av den avlatsförkullelse som lurar dem att sätta sina sista slantar på någonting som man i flest skulle kunna få alldeles fritt. Borde gå alldeles fritt. Och detta påtalar han som den själasörjan han är. Så han handlar, det är ingenting i det som gör att han bryter mot detta att vara kyrkans lydige son. Det är han faktiskt. Men så i och med att det hotade ekonomiska intressen, inte minst för ärkebiskopen Albrecht av Mainz, så fick det konsekvenser som han nog säkert inte hade tänkt sig. Han handlar som präst ska göra när han skriver till sig. Ja, för han är inte motståndare till avlaten, han är motståndare till handel. Han är på den predikan som avlatspredikanternas sätt att framställa saken. Men det är klart, det finns teser. En av dem lyder till exempel, kyrkans sanna skatt består av evangeliet om Guds nåd. Och tänker man att kyrkans sanna skatt, eller att kyrkan hade en skatt av förtjänster som den förfogade över och som den kunde disponera i avlatssystemet, det är klart, då är det väldigt radikalt att säga att jag har egentligen ingen annan skatt än att vi har en bra historia att berätta, ett evangelium. Någon annan skatt har vi inte. Det blir lite provocerande. Sen tänker jag också att det är ju medialt snyggt hanterat, eller symboliskt. Det är ju därför, alltså det står ju för någonting, det är en roligare historia på något sätt att firande är ju liksom alltid, det säger ju nästan mer om vår, alltså varje tid som firar. Det är det vi får syn på. Och det är klart att som man säger, medialt symboliskt är det ju en roligare startpunkt, tänker jag, som kanske inte alls har så stark historisk bäring, att tänka på den moraliskt indignerade resten, själavårdaren, som försöker sammanfatta sin kritik och detta offentliggörs på ett sånt sätt som det görs. Men att när han offentliggör de där teserna, man kan ju säga att han handlar också utifrån den andra kallelsen han hade, han var präst från 1507 och framåt är han en präst, men från 1512 och framåt är han professor. Precis. Och professor förväntas lägga fram teser för disposition. Det är det han gör. Han gör det en professor ska göra, han gör det en själasörjande präst ska göra. Och han är fortfarande kyrkans lydige son, för det finns inte ännu någon fastslagen lära om avlåten egentligen. Så det är fritt fram att diskutera. Och det kan man ju också se idag. Alltså skulle samma sak kunna hända idag om en professor lägger fram, jag har en tes kallat en disputation, och så blir vederbörande utkastad från hela undervisningssystemet, hela forskningssystemet, får inte vara med, fördömd. Ni är ju verksamma, eller har varit verksamma på universitetet bägge två, så det är ju också. Ja, alltså jag vet inte, det är klart att det, man håller sig in, det finns ju riktmärken i vår tid, alltså allt är ju inte möjligt att säga såklart i ett offentligt rum, men jag tror ju att
poängen här är väl ändå att vi liksom minns detta, medan det är ju massor med människor som har sagt saker som har varit obekväma som inte minns. Men varför minnas just detta? Yeah. Det är ju frågan. Men man tittar rent historiskt, så kom ju initiativet till ett firande 17. Det kom 1617. Det kommer från Kursaxen, alltså Luthers. Lutherland, så att säga. Men det kommer också från Heilbronn och de reformärta. Ja. Och varför vill de reformärta fira Luthers uppvikande? Jo, för anhängarna av Augsburgska bekännelsen hade ett visst skydd politiskt, som även de reformärta ville komma i utnjutande av, som det kunde framstå som. Protestantismen, så att säga, ja, innan under detta, så skulle det kanske hjälpa de reformärta. Så det kan finnas väldigt många skäl för att man firar. Men just detta att vara... I Sverige vill du ju dans med det. Nej, men att vara kritisk till avlaten, det var ju också... Ärkebiskopen här i Lund, Birger Gunnarsson, han tillhörde den gruppen som kallades reformkatoliker och som reagerade mot avlatshandel och reagerade mot väldigt mycket annat också inom katolska kyrkan. Men de blev ju aldrig fördömda och utkastade, och några av dem blev ju lutheraner sen. Men det har ju alltid funnits opponenter inom kyrkan och finns idag. Men just Martin Luther fick konsekvenser som man ju naturligtvis inte kunde överblicka. Det beror ju också lite grann på vad det är för personer inblandade. Om jag själv skulle försöka leta efter ett datum där jag verkligen går isär, då skulle jag väl möjligen titta då på Leipzig-disputationen, som är två år senare, 1919, när professorn Johannes Eck från Ingolstadt ger sig på Luther, och Luther ifrågasätter den kyrkliga auktoriteten och makten. När det blir fråga om makten i kyrkan, då är det farligt. Och när Luther kan påstå att det kan finnas kyrka också utanför det romerska primatets gränser, då passerar han någon point of no return. Att man kan vara kristen också i Ryssland och Grekland, talar som exempel, förutsatt att evangeliet förkunnas och sakramenten delas ut. Och det håller han ju fast i hela sitt liv, alltså en ecclesia magna, den stora församlingen. Vi tänker att det är lutherska som lite, som den lilla gruppen, men han är egentligen helt annan. Han kommer från ecclesia magna, den stora församlingen. Jag tänker också att han talar ju inte, det är ju massor med kritiska röster som du säger, alltså, så han är ju ett barn av sin tid. Sen tror jag att han är duktig på att sätta ord på en moralisk indignation, alltså som på något sätt appellerar. Men han är ju inte ensam alls, och det är ju därför det är så, alltså det är ju paradoxalt att vi liksom har ett behov av att ta fram en liksom gestalt, och så investerar vi jättemycket, medans i verkligheten så har han ju, alltså hade ingen lyssnat, hade han inte haft medhjälpare eller befunnit sig liksom i ett sammanhang, ja men då hade han ju varit lika glömd som de flesta. Eller om man tar andra opponenter mot kyrkan i historien, så har vi ju den helige Dominikus som reagerade på sitt sätt, och Franciscus som reagerade på sitt sätt. Och de mötte motstånd när de först höjde sina röster, men har blivit var sin rörelse inom den romersk-katolska kyrkan. Det finns ju gott om exempel på det. Martin Luther skulle kunna ha blivit en ny rörelse inom den romersk-katolska kyrkan. Men det blev ju, kan man säga. Ja, han skulle inte uppfattat det som att han startade någonting nytt. Nej. Men mycket av det som han kritiserar, en del av det tas ju upp redan i Clementinum. Och kommer inte minst i andra Vatikankonciliet sen. Alltså att väldigt mycket av det som vi uppfattar som Luthers, det påverkar ju också den katolska kyrkan. Ja. Och det är klart, det är ju det som vi nu hösten 2016 har på något sätt satt på pränt i From Conflict to Communion, från konflikt till gemenskap, att både den romersk-katolska kyrkan och de lutherska kyrkorna har ett gemensamt ansvar i att det presenterades teser, man vägrade lyssna.
Det blev en aggression som mötte en aggression och sen började man kasta hårda ord mot varandra och göra nidbilder och teckningar och så har vi den här kyrkosplittringen. I historien så har båda parter anklagat den andra för kyrkosplittringen. Det är ju inte något som är värt att fira. Tvärtom, det är ju ett sår på Kristi kropp. Men det är ju också så, jag försvarar verkligen inte det, men i 1500-talets Europa så är ju, vad ska man säga, kollektiva identitet och kyrkliga identitet och de utformas i relation till att säga det där är jag inte. Och det är ju en jättespännande på något sätt att fundera kring hur utformar man ett vi? Gör man det på bekostnad av att säga att man utmejslat konturerna i skarp kontrast och utmålar den utanför det viet som fiende. Mm. Och så och hela 1500-talets Europa är ju liksom konflikter där man betonar det där viet på ett jätteobehagligt sätt. Och det är ju en jättesorg skulle jag säga. Alltså varje gång vi så att säga återvänder till historien om det är det vi gör och tar fram och tittar på det. Så ställs ju också någon fråga, hur använder vi oss av det vi minns? Vi kommer ju från en tid där vi är uppdelade i konfessioner och vi tänker kyrka utifrån de konfessioner som föreligger. Men så är det ju inte riktigt för Luther. Alltså, han är med i kyrkan. Den enda kyrkan som finns och som är en. Därför använder han ju inte ordet kyrka där han kan undvika det. Utan han talar hellre om kristenheten, eller om Kristi folk, eller om Kristi rike, eller om Kristi popul och Kristi kristenhet och så vidare. Men inte kyrka, för den leder vilse. Va? Kristenheten är bara en. Och där har han synpunkter på hur evangelium når den delas ut eller inte delas ut i sin samtid. Och om detta talar han. Och det hade han ju rätt att göra, både som präst och professor. Men det är klart, det är ett annat politiskt spel sen. Och det är Tyskland, Italien. Mellan kyrkor. Tänker vi också som Tyskland idag. Inte minst nu när det är ett igen. Men då är det ju verkligen uppdelat. Ja, just det. Det är ju... Luther rör sig ju inom kursaxen. Det är inte, han är ju i och för sig fredlös. Så att han kan ju inte åka utanför det. Det gör han ju bara vid något tillfälle när han åker till... Ja, då är han ändå inte fredlös när han åker till Worms, men han är bannlyst. Så han lever ju farligt där. Och när han är augsburgska bekännelsen antas nere i Augsburg där, av de evangeliska, så sitter ju Luther på kolor, för han vågar ju inte längre. Nej, det hade gått honom som Johan Hus, 100 år tidigare, va? Han ju blev uppändad på torget, eller på kyrkomötet i Konstanz. Så vi har en... Statyer, bra, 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 bra.